När du laddar upp en fil till Canvas så är det normala att den automatiskt blir publicerad och även att studenterna får tillgång till den om de går till Filer i kursmenyn. Ofta kan det vara bra, det gör att studenterna får bättre tillgång till materialet i kursen. Men det kan också vara tillfällen när du absolut inte vill att det ska bli på det viset. Ett sätt att lösa det Det är att du laddar upp filen till en modul som är tidsbegränsad, för då kommer inte filen att gå att öppna förrän tidsbegränsningen på modulen har släppt. Men om filen laddas upp till en aktivitet som är tidsbegränsad, till exempel till en inlämningsuppgift, då fungerar det inte riktigt för Canvas känner inte av tidsbegränsningen på inlämningsuppgiften. Detta kan du lösa genom att sätta begränsad tillgång till filen. Det går att göra efter att du har laddat upp filen, men det kan vara ännu elegantare att göra i ordning så att du kan göra det precis samtidigt som du laddar upp. Och i så fall behöver du göra så här att du går till Filer och sen gör du en mapp. Och den mappen kan egentligen heta precis vad som helst, hemliga hörnet eller vad som. För att jag ska komma ihåg vad det är så kallar jag den för begränsade filer. Och för den här mappen så klickar du på publicerad-bocken och väljer att det ska vara en begränsad mapp, nämligen en dold mapp, och filerna inuti blir tillgängliga via länkar. Det innebär alltså att det du lägger i den här mappen kan inte studenterna komma åt genom att gå direkt in i filer, utan de kan bara komma åt det via den plats där du har gjort en länk till det. Jag ska visa hur det fungerar i praktiken. Jag tar och uppdaterar här. Och nu tar jag och gör en inlämningsuppgift. Jag tänkte att jag ska göra en hemtenta och jag lägger den i en modul som vanligt. Och jag går in för att redigera inlämningsuppgiften. Så jag väljer redigera. Och här uppe i beskrivningsfältet gör jag länken till filen studenterna ska ladda hem. Och då går jag till Filer. Och så väljer jag ladda upp en ny fil. Och så väljer jag vilken fil jag ska ladda upp. Och här då där det står mapp så väljer jag att den ska läggas i mappen som jag kallade för begränsade filer. Och så laddar jag upp. Då skapas en länk till filen och filen ligger i mappen för begränsade filer. Och sen så kan jag göra resten av uppgiften precis som vanligt. Och så sätter jag ett datum för när den ska vara färdig och ett datum för när den ska vara tillgänglig från och med den 30 september. Och så sparar jag och publicerar. Om du vill dubbelkolla som lärare så kan du gå till Filer och så titta i din mapp Begränsade filer. Och här hittar du filen som du laddade upp och du ser att den är dold och tillgänglig via länk. Och då vet du att det här kommer att fungera när uppgiften är tillgänglig. För då blir den här filen tillgänglig via länken i uppgiften. Och om jag nu tar och testar detta i Studentvy så ser jag att när jag öppnar hemtentan eller uppgiften jag gjorde så står det att uppgiften är låst till 30 september. Det går alltså inte att öppna den. Och om jag går till filer så finns inte mappen begränsade filer, så det finns alltså inget sätt att nå den här filen genom att gå till filer. Här ser vi förresten ett annat exempel på hur det kan se ut med begränsning för en fil. Den här filen har jag laddat upp till den vanliga filmappen, alltså inte till min dolda mapp. Och sen har jag klickat på den gröna bocken för publicering och ändrat till begränsad med ett visst datum. Så den här filen är ju synlig, men den går inte att öppna förrän det datumet har inträffat.